Hur kändes det här? Det kändes jättebra, förvånansvärt bra. Lite för mycket motvind bara, men annars kan jag inte klaga på någonting faktiskt. Ja, hur var det ute på banan? Det var jättebra. Det var lugnt och skönt, inte så trångt. Jag kunde cykla i mitt eget tempo. Lagom avstånd mellan depåerna och sådär. Så att, det är otroligt vacker bana. Kul sätt att hänga med. Jag har dottern och hennes kompis och kompisens mamma och ytterligare någon tjej. Så att det blir lite mysbys efter och före och efter också. Så att det är jättetrevligt. Ja, då sitter vi här i Stadsparken med Johanna som njuter i stolen här efter genomfört lopp. Hur var det här? Det var väldigt kul. Det var min första gång. Och det gick ändå över förväntan, tycker jag. Ja, då står jag här med Ulrika och Jenny som ser rätt nöjda ut efter tjejvetten här. Ja, för all del. För all del, ja. Så. Hur var det där ute? Jo, men det var bra. Det var lite motvind, eller ganska mycket motvind, men det kändes ändå bra. Det är en jättefin bana och fantastiska vägar. Men jag är lite irriterad på vinden, för jag cyklade själv så mycket. Okay. Så det var lite tyngre så. Och cykla ensam. Mm. Det var jättehärligt. Och så tur med vädret igen. Ja. Ja, underbart. Och så vacker miljö. Det är helt underbart. Det är därför man är så glad också. Trött i musklerna, men glad för att det är så fint och vackert. Och en härlig bana, verkligen. Och hur ska ni fira det här ikväll nu då? Ja, någon god mat, lite bubbel och någon öl kanske? Ja.